Ja, tjena. Spelar en sång. Are you ready nummer 7? Fan! Kan du dricka mjölk? Ja, men det gör vi. Ska bara zooma in i ditt öra här lite. Okej. Okay. Nice! Höjde mörka lite, jag vill bara höra. Love in the love. Kommer nästa helvete tvärs? Vi kanske har nu på delar om du. Nej, det är inte true. Det är fan inte true. Men vi kan fan. Höj den när jag lyssnar nu, eller jag ska spela in ljusa, för den var ganska låg. Jag kan köra nu. Nu kör vi!